Han är alltid glad när man kommer hem. Han är bra på att pussas. Och han är nog på många sätt en av mina allra bästa vänner. Vi talar alltså om hunden. Och inte bara en hund, en lurvig hund, utan han är också en jättebra typ. Ja, vem är jag? Det är väl en fråga vi alla grubblar på ända till döda dagar. Men åtminstone enligt körkortet så heter jag Stefan Wallin. Jag är 47 år gammal, jobbar som riksdagsledamot. Sen 2007 har jag också jobbat som minister. Och just nu befinner jag mig i en miljö som jag trivs ganska bra i, det vill säga hemma i trädgården i Åbo. Och det är också den plats där jag har min viktigaste roll och det mest utmanande uppdrag jag någonsin kommer att ha i det här livet. Det vill säga uppdraget som pappa till två flickor. Jag har egentligen varit ute och sprungit under hela mitt liv, också promenerat. Men jag tänker så otroligt bra när jag springer och många av de finaste idéer jag har fått så har jag fått när jag har varit ute på länk. Jag heter Ann-Louise Bertell och jag är 42 år gammal. Jag bor i Vörå. Jag är utbildad från Teaterhögskolan Helsingfors skådespelarlinjen. Sen har jag jobbat som författare och regissör och sen 2011 så har jag varit teaterchef på Vasa Teater. Jag är gift och jag har tre barn. Det mest spännande och utmanande med ordförandeskapet i Kulturfonden är nog förstås balansen mellan att leda och förankra och engagera. Och det är också, vilar också på ordförandes ansvar. Och så är man förstås också bilden utåt i ganska många sammanhang. Kulturfrågor ligger förstås mitt hjärta nära och jag skulle väldigt mycket vilja jobba för att det skulle bli en större förståelse för att konsten och kulturen också behövs inom utbildningen. Att det är genom konst och kultur som vi blir bättre på att tänka. Vi lär oss att tänka kritiskt, vi blir empatiska. Det är det som vi verkligen behöver nu i vårt samhälle. Mina visioner och önskemål under den här treårsperioden som kulturfondsordförande efter oss det är att jag inte gör saker ensam utan jag har ett fantastiskt team runt omkring mig. Sen tror jag att fonden sysslar med rätt saker just nu, rätt saker i rätt tid. Men det måste också finnas en beredskap att kunna läsa tidens tecken och kunna göra sådana insatser också på kortare varsel som de här ganska utmanande tiderna som vi lever i förutsätter av en aktör som fonden. Så att vi måste också vara beredda att fortsättningsvis göra kanske vissa risksatsningar och också kunna satsa på galna, så kallade galna idéer om vi tror på dem och tror att chansen är större att få ut någonting av dem än att misslyckas. Mina visioner och önskemål angående ordförandeskapet så där vill jag nog säga att jag ställer mig fullständigt bakom det här som är Kulturfondens vision om ett öppet och inkluderande samhälle och där så finns det nog ingen tid att ge bort. Sen så vill jag väldigt mycket jobba för mångfald för att jag tror att det är där som livet och möjligheterna finns och kreativiteten. Vi har ett ansvar för det som vi gör och finansierar. Men vi har haft oss också ett ansvar för det som vi inte gör och inte finansierar. Den här balansgången måste vi kunna vara på det klara med. Sen så skulle jag också vilja jobba för stoltheten. Att det ska gå att vara stolt över att vara finlandssvensk. Och nu tänkte jag säga, jag know, jag know.